Tyvärr kan jag inte visa alla bilder, men på originalkanalen finns de att se. Idag kommer det många uppdateringar från Kurachove-området. I en vågad manöver har ryska styrkorna här inlett ett djärvt anfall på kolgruvan Pivdenov-Dombaska, ett avgörande fäste bara 2 kilometer från Voledar. När striden utvecklas vidare hänger ödet för det här industrikomplexet i vågskålen, där bägge sidor är mycket medvetna om att dess intagande dramatiskt kan förändra hela Voledar-fronten. Voledar är fortfarande ett av de mest symboliskt betydelsefulla fästena under ukrainsk kontroll i detta område. 2 nyckelfaktorer understryker dess betydelse. För det första ligger Voledar på en dominerande höjd, och dess bostadsområden med höghus har gjort det möjligt för ukrainska styrkorna att etablera starka positioner, vilka dominerar ett stort område av den ryska framryckningen. För det andra, sedan krigets inledning har Voledar varit ett avgörande logistikcentrum på grund av dess närhet till 2 stora vägar, T0509 från Velika Novosilika och T5024 från Voledar till Kostjantynivka. Under de senaste 2 åren har ryska styrkor upprepade gånger försökt inta Voledar genom att använda frontala mekaniserade angrepp från söder och där lidit katastrofala förluster. De senaste dagarna har ryska styrkorna återupptagit anfallsoperationer mot Voledar och den närliggande orten Vodjane. Omfattande artilleriförberedelser har gjorts över hela området och satellitdata bekräftar den extraordinära intensiteten i detta ryska artilleriangrepp. Avgörande är att den ryska strategin har skiftat från frontalattacker till inringningsförsök från söder och nordost. I nordost lyckades ryska styrkorna flytta frontlinjen till själva vägen T0532 och de har även korsat den och på begränsade punkter intagit positioner bortom den. Detta gör i praktiken vägen till största delen oanvändbar som en försörjningsväg för Ukraina. Samtidigt har en attack från söder riktad mot Prestystivka också satt hårt tryck på vägen T0509, även det en försörjningsväg till ukrainska styrkorna. Lyckligtvis kan ukrainska styrkorna fortfarande använda vägen som går från Bohjavlenka som den primära logistikvägen. Dessutom, tack vare de torra väderförhållandena, kunde ukrainarna lita på oräkneliga grusvägar för att komplettera huvudvägen. Med dess alternativ har ukrainarna fortfarande inga problem med personal och utrustning i Voledar. En framstående rysk militäranalytiker har nyligen hävdat att ryska styrkorna har korsat vägen sydost om Vodjane och nu försöker avancera mot denna bosättning på en relativt bred front. Vissa ryska källor indikerar även att inledande ryska styrkor till och med har lyckats ta sig in i den norra delen av Vodjane, om än i mycket begränsad skala. En särskild angelägenhet är att ryska styrkorna även ryckt fram mot Pivdenov-Dombaska gruva nummer 1, vilken bara ligger 2,5 km nordväst om Voledar. Detta komplex, en av Ukrainas viktigaste kolgruvor, öppnades 1973 och har nästan en halv kilometer djupa gruvorter. Och denna industrianläggning har fungerat som en stödbefästning åt Voledar under otaliga ryska frontalattacker under de senaste 2 åren. Geolokaliserade bilder som nyligen publicerats av ukrainska källor visar angrepp från ryskt infanteri med stöd av BNP-2, vilken inledde stormningen av en industri som tillhör Pivdenov-Dombaska gruvan. BNP-2-fordonet ska ha blivit träffat i sidan, men det lyckades dra sig tillbaka. Även om detta isolerande anfall bara tycks ha varit en utforskande sondering och inte en del av en bredare ansträngning, visade det ukrainska svaret, huvudsakligen baserat på FPV-drönare, att försvaret av Voledar och dess omgivningar fortfarande bygger på principer som i mer än 2 år gjort det till en oframkomlig väg för ryssarna. Det vill säga betydande spaningsinsatser för tidig varning, effektiv kombination av minfält, ATGM, artilleri och särskilt FPV-drönare, vilka tillsammans har lyckats stoppa alla ryska mekaniserade attacker. Den ursprungliga, osensurerade stridsfilmen av denna operation kan hittas på vår Telegram-kanal via länken i beskrivningen. Den potentiella förlusten av Pivdenov-Dombaska gruvan kan vara kritisk av flera skäl. För det första har gruvområdet inte bara robusta höga industribyggnader, utan det inkluderar även en stor slagghög. Om vi tittar på den topografiska kartan kan vi observera att denna terrikon bildar ett konstgjort upphöjt område från vilket ryska styrkorna kan övervaka och kontrollera ukrainska rörelser och potentiellt hota Ukrainas försvarsinsatser. För det andra kan gruvans område, vilket bara ligger 2,5 km bort, ge ryska styrkorna ett mycket praktiskt läge för att samla styrkor och mekaniserad utrustning, något som möjliggör en direkt offensiv mot självaste Voledar. Men av samma anledning litar ukrainska styrkorna utan tvekan på gruvans enorma lagringskapacitet för att samla ammunition och personlig proviant. Så intagandet av gruvan och dess område kommer säkerligen att bjuda på stora utmaningar för det ryska infanteriet när det försöker få kontroll över det. Att ha kontroll över gruvan och Voledar är avgörande för de ukrainska styrkorna. För om ryssarna slutligen erövrar Voledar kommer det att öppna operativt utrymme bortom staden på grund av avsaknaden av betydande befolkningscentrum och befästningslinjer i det området. Andra potentiella positioner efter Voledar som skulle kunna spela en liknande roll skulle vara orter som Novoukrainka, som också ligger på en höjd.
Sammantaget är situationen kring Vuhledar fortfarande spänd men långt ifrån kritisk. Ryska styrkorna gör gradvisa framsteg i sina inringningsförsök, vilket under kommande veckorna potentiellt hotar detta viktiga ukrainska fäste. De ukrainska styrkorna upprätthåller dock inte bara den logistiska försörjningskapaciteten till bosättningen utan också alla försvarstaktiska element för att kunna bromsa upp och begränsa dessa ryska ansträngningar tills de är uttömda. De kommande dagarna kommer vara avgörande för att avgöra om ukrainska styrkorna kan behålla sitt grepp om Vuhledar och det omgivande området, eller om ryska styrkor kommer att uppnå ett betydande genombrott i denna sektor. Om du är emot invasionen av Ukraina och du vill stödja det arbete som jag gör, överväg då gärna att göra ett köp i onlinebutiken UA Supporter. Här kan du hitta många produkter med ukrainska symboler, inte bara för att visa ditt stöd för den här kanalen, utan också för Ukraina. Länken till butiken finns i beskrivningen. Tack för att du tittade på den här rapporten, så hörs vi i nästa rapport.